Välkommen till 40-talet. Kriget så knullade så. Ja, detta decennium var bestod alltså av första halv decennium var krig och sorg. Men sedan när männen kom hem så var de otroligt sugna på att knulla med sina fruar. Så då pippade de som satan ute i stugorna. Och detta ser vi med av än idag när de stora kullarna av pensionärer ska ersätta oss yngre förmågor. Till vänster här ser vi då Tage Erlander, uppvuxen i Ransäter och Sveriges längste statsminister, både till fysionomi och tiden han satt som statsminister. Uppe till höger honom har vi Per Albin Hansson, folkhemmets skapare. Och till höger om honom i sin tur har vi Gustav den femte, näst längst regerande efter Magnus Eriksson. Nedanför dessa två har vi Charles Chaplin som ironiserar över Hitler i sin pjäs Diktatorn. Här har vi då lite olika fordon. Längst uppe till vänster har vi Futureliner, gjord av GM i 12 exemplar för att visa upp nya framsteg inom vetenskap och teknik. Allt från bio till senaste mikrovågsugnen. Till höger honom har vi Volvo PV 444. En svensk klassiker som rullar än idag, gjord av Volvo personvagnar. Längst ner till höger har vi Saab 92. En bil med otroligt fin kaross som även i dagens mått anses som aerodynamisk. Och till höger har vi en typisk MC från 40-talet. Här har vi då lite olika fordon. Längst ner till höger har vi Volkswagen Typ 2, även känd som Folkabuss i folkmun. Längst ner till vänster har vi fartyget Uddeholm MS som byggdes 1945 på Eriksbergs mekaniska verkstad i Göteborg. Längst uppe till höger har vi ett Saab J21 plan från dåtiden. Längst uppe till vänster har vi ett typiskt tåg från den tiden. Här har vi några kända musiker från 40-talet. Uppe till höger har vi Benny Goodman, även kallad King of Swing. Han var amerikansk klarinettist och orkesterledare. 1948 släppte han ett jazzalbum kallat Swedish Pastry. Ulla Billqvist, uppe till vänster, var Sveriges mest kända sångerska under andra världskriget. Och hon var den första artist någonsin med fast månadslön, som den här tiden var på 700 kronor. Hennes största framgång var Min soldat, som hon åkte runt och uppträdde med för soldater. Nere till vänster har vi Evert Taube. Han är en av Sveriges nationalskalder. Han var författare, kompositör, trubadur, lutspelare och konstnär. Och han kommer bli motiv på den nya 50-lappen. Ner till höger har vi Glenn Miller. Han var amerikansk trombonist, jazzmusiker och orkesterledare. Han gjorde militärtjänst i US Army Air Force. Man misstänker att han dog i en flygolycka, men man har aldrig hittat hans flygplan. 40-talet var slutet på Hollywoods guldåder. Det var vid den här tiden som 8 filmstudios ägde totalt 96% av marknadsandelen. Och här har vi då några filmer som gjordes under 40-talet. Till exempel Casablanca och Citizen Kane. Det var även 1949 vid en renovering av Hollywood-skylten som man bytte texten Hollywoodland till Hollywood. Under 40-talet var trenchcoaten sitt stora genombrott och den bärs både av kvinnor och män. Trenchcoaten fick sitt namn från första världskriget. Den typiska mannen har väst, rutiga slipovers och äppelknyckarbyxor. Under 40-talet var det uppsättningar som gällde inom hårmodet. 1946 grundade Christian Dior sitt eget modehus och 1947 presenterade han The New Look. Han ville framhäva de kvinnliga formerna med sina klänningar. Hans kläder var revolutionerande eftersom kvinnor alltid dolt sina former i stora kläder. Här kommer då lite olika företag ifrån 40-talet. McDonald's startade deras första restaurang som öppnades 1940 i Kalifornien, USA. Även Findus, ett svenskt livsmedelsföretag, grundades 1941. Gör otroligt goda soppor, ärtor, pastasåser, men såklart även deras välkända färdigrätter. Och så har vi även Ikea, som alla förhoppningsvis vet vad det är. Ett multinationellt möbelföretag från Sveariket som bildades 1943, grundat av självaste Ingvar Kamprad i hans egen källare. FN, vilket även är förkortningen för Förenta Nationerna, grundades 1945.
Nästan alla världens länder är medlemmar och dessa arbetar för fred. Som alla vet var det sorgliga andra världskriget under första halvan av 1940-talet. Alla bör dock efter grundskolan kunna veta vad detta är, så låter bilderna tala för sig själv. Under beredskapstiden var det ont med riktig arbetskraft som de ansåg på den tiden, alltså män. De var då tvungna att anställa kvinnorna på fabriken, men självklart fick de långt ifrån lika hög lön som männen. Svält var dock ett faktum, men inte så hårt i Sverige, trots ransonering med kupongsystem. Radion var otroligt viktig för att få reda på vad som hände ute i världen under kriget. Hela familjen samlades runt apparaten när det väl var sändning. Här har vi då lite olika tidstypiska möbler från bland annat Bruno Mattsson. Här har vi även mönster på möbler som är gjort av Josef Frank som användes mycket flitigt under 40-talet. Plast började nu användas på riktigt. Allt ifrån förslutningsbara burkar från Tupperware till den klassiska Cobra-telefonen från Ericsson, designad av Ralph Lysell samt Gösta Thames. Vi som talade var Marcus Ullner och Jonas Fruck. Tack för oss. Gracias, amigo!